Och jag får med att det typ är som att magnetfältet går igenom dem och runt om dem. Som gör så att de kan bli fångade en bit ovanför. Det är den tredje effekten som är mycket klurigare som du är inne på nu. Ja. Du har rätt i det du säger. Då kan man också vända den upp och ner så hänger den. Ja, alltså det finns flera olika typer av supraledare. Typ 2 supraledare som du pratar om kan man just låsa i ett magnetfält. Vi ska inte titta på den effekten idag. Däremot ska vi titta på den här effekten. Yeah. Det kommer åka upp på mig. Okej, så den här har... Den sista på dig. Så. Så, som ni säger så svävar den. Och det är just för att den kan ligga uppe på magnetfältet egentligen. Så ifall vi försöker... Skulle kunna bygga svävar då? Lite snabbare. Man testar, man försöker göra tåg på det här sättet. Ja, det finns, precis. Maglev-tåg. Som står just för, exakt. Men då har man, de tågen planerar man väl också ha vakuum i tunnlarna? Vad sa du nu? De tågen planerar man väl också att de ska ha vakuum i tunnlarna? Ja, då hade det gått riktigt effektivt att röra sig framåt. Ja, det, ja det vet, jag vet inte exakt forskningen kring det. Det är en sak som vi ska se nu. Är att jag sa att det här hände vid en temperatur, eller hur? Att vid en temperatur, precis som en fasövergång mellan typ flytande och fast form, som vatten blev i 0 grader, så precis vid en temperatur så kommer den här sluta vara supraledande. Kan du lägga någonting under? Alltså, ja, absolut. Ja, no. Egentligen blir ju själva paketet som ett papper under. Hoppa. Vi kan se. Det var lite i vägen. Men jag får med det finns något grundämne som är typ supraledande fast det inte är låga temperatur. Så det, eller det typ stöter bort magnet så det kan vara typ en millimeter ovanför magneter om det är en tunn skiva. Alltså menar du en supraledare nu eller menar du...